Hon kom in som en främling. Nu tog hon oss alla som en stormvind. Och hon har varit här i en evighet. Alltså det ska bli så fruktansvärt fräckt att i den här nya programserien Lotta möter träffa en av Sveriges bästa och största artister. När det är stora rubriker i tidningen, då kan man våga sig ibland. För det står alltid något som är så svårt att tro, som man undrar är det sanningen. Ja, det står alltid något som är så svårt att tro, som man undrar är det sanningen. Carola! Kommer du här? Oj, välkommen! Tack. Välkommen till Lotta möter. Det var jättespännande att få... Vad har vi där? Det är min direktkontakt med Herren. Guds nåd. Carola, jag tycker... Hej Herren! Ja, jag är här nu. Ja, jag tog en boj. Ja, jag ska gå nästa gång. Ja. Hej då! Ja. Carola, välkommen ut på bryggan. Carola, alltså hur känns det att Amadeus går i dina fotspår? Åh, det är helt magiskt. Och ja, jag älskar min lilla Amadeus. Så fint alltså, och höra det verkligen. Och du har ju ett annat barn också, en dotter. Zoe. Zoe, ja. Hon är också Herren. Har givit mig henne. Wow, yeah! Och du har ju verkligen en superfresh look nu, en sommarlook. Vet du vad min frisör sa? Bobby, han sa. Jag älskar kort. Så, vi känner ju dig som en julperson. Och jag tänker så här, jag måste få fråga. Vad känner du inför sommar? Sommar. Av hela mitt hjärta och till publiken så vill jag ge er en sommargåva. Jag gör så att blommorna blommar. Jag gör hela kohagen grön. Jag älskar kossor. Ja, men underbart Carola, underbart. Så fantastiskt vilken artist du är. Alltså, hela Stockholm klappar nu alltså. Ja, jag vet. Carola, julen. Eller inte samma män. Du, vad händer? Berätta! Lotta. Det är så mycket som händer nu. Det är jag och Amadeus i ladan. Och jag har förberett en sak. En hemlighet. Det är Amadeus julstjärna här inne. Jul, strålande jul, stilla natt. Amadeus, jag måste hämta honom, Herren, jag måste hämta honom. Vad hände med Carola? Wow, yeah! Wow! Och det var allt från Lotta möter det här avsnittet. Nästa vecka händer någonting helt annat. Carola!